då har vi rört oss vidare till de bakre bromsarna och vi börjar med att plocka loss bromsoket tycker jag. Och sen tar vi bromsokshållaren, sen tar vi bort skivan och sen ska vi titta lite på hur vi ska backa ut kolven på den här i och med att den är elektrisk. Det kan bli spännande. Jag är lite rädd att de skruvarna där ska ramla av, men vi får se. Vi börjar med att lossa bromsoket i alla fall. Och vi tar och börjar med och lossa de här. Skruv, två skruvar, sitter en skruv här, en skruv här. Så då har du 13 på utsidan och så är det 15 här då som du håller emot med. Så håll emot med 15 och dra med 13. Och vidare till den nedre och gör samma sak där. Och sen lyfter vi av bromsoket. Lägger vi det här ovanpå bara. Nästa grej, ta ut bromsbeläggen. Jag ser ni att det sitter lite fast där. Inte så jätteslitna bromsbelägg. De är faktiskt helt okej. Behöver egentligen inte bitas. Original Volvo-belägg också. Men skivan är helt slut och man byter ju inte bara skiva utan att byta belägg. Så att de får tyvärr ryka. Nästa grej vi ska lossa på är de här två skruvarna här. Vi har en här uppe och en här nere. Så där, då har vi slängt på lite färg här bara för att det ska se lite roligare ut. Nu går vi på igen med den här plastiluben innan skivan åker på. Väldigt tunt. Tar vi och förbereder skruven här lite igen med lite Loctite på. Och så på med skiva. Vi drar åt den här sen när vi har bromsarna på plats. Okej, nästa steg här blir ett litet experiment från min sida för jag har aldrig gjort det här innan. Jag har ju alltid haft tillgång till en dator för att backa kolvarna i de här oken. Men nu har jag inte det längre, så att vi ska försöka lösa det här ändå. Det sitter två stycken Torx här. Jag tror det är T30 eller någonting. Där sitter en liten Torx. Och det sitter även en motsvarande på andra sidan då. Och det är ju de jag håller på att skruva loss nu då. Har vi som en liten motor här ser ut som. I plast. Ja. Här har vi en O-ring som vi ska vara rädda om. Den kommer vi återanvända. Man skruvar medurs här då. Då drar sig kolven bakom kolven tillbaka. Så man skruvar medurs tills det tar stopp. Sen trycker vi bara tillbaka kolven här. Sådär, nu tryckte in kolven. Nu kan vi göra rent här runt. Sätta i O-ringen igen. Vi ska även lägga lite silikonfett på O-ringen så att det verkligen inte kommer in vatten här. Så tar vi och skruvar upp den här igen. Tar jag lite brake lube på O-ringen här. Fettar in den gött. På med den igen. Så. Nästa steg i processen är att rengöra bromsokshållaren. Men det har ni ju redan sett så att vi tar och hoppar över det. Och så återkommer vi här när jag ska sätta upp detta igen. Så där, då har vi rengjort här bakom monteringssatsen här för bromsbeläggen. Jag har sopat rent där, tagit bort all rost, även lagt på lite sån här silikongojs. Jag kommer även lägga lite silikon på monteringssatsen här. Nu är det dags för bromsbelägg och de här bromsbeläggen är limmade. Så att jag måste göra rent på oket här, både på kolven och på mothållet. Sen kommer jag sätta dit bromsklossarna och så trycker vi på oket. Skruva fast oket och sen drar vi åt handbromsen så kommer det här dra åt sig. Så, och så bort med tejpen. Ja, och så har vi lagt i samma fett som vi alltid använt i här bakom då. Här fyller man ju på, se till så att det är rent och fint. I med nytt fett, se till så att de här löper fint.
Och så fick vi med nya skruvar här med Loctite på. Då ska jag hoppa in i bilen och pumpa ut bromsen och sen anlägga parkeringsbromsen. Så ska vi se vad som händer här. Det var allt jag hade för idag. Ursäkta att ni sitter så långt ner, men den här tripoden är helt kass. Den går bara till typ 1,60. Jag är 1,85, så jag får gärna. Och angående 740 TFM-projektet. Jag vet att det är jättemånga som frågar om detta. Och tro mig, jag vill inte filma någonting annat egentligen. Men saken är så här att V70 här ute måste få en ny kamera också. Lite nya däck och så vidare. Lite småjobb bara. Och 940 behöver den här bryggan då till bakaxeln. Sen kan jag blockera det här garaget. För att när jag börjar med 740 TFM-projektet nu, då kommer vi ta in 740, ta ut motorn och då kommer den ju bli stående så här inne. Och jag har ingen möjlighet att flytta in och ut den. Så det är lite där jag står. Jag måste få klart de här två bilarna, sen kan jag ta in 740 och bara sätta igång. Och då blir det 740-projekt så att ni kommer bli mätta på det, kan jag lova. Dessutom behöver jag komma tillbaka till jobbet. Liksom, jag har varit pappaledig sedan i mars och jag ska tillbaka till jobbet om ungefär 2 veckor. Och då får jag även tillgång till alla maskiner och grejer vi har där så att jag kan svarva ihop lite kopplingar och sånt som jag behöver. Så att ni får vänta lite. Det kommer. Jag lovar. Det är absolut inte nedlagt. Utan ta det bara lugnt så fixar det sig. Tills nästa gång vi ses så får du ha det så himla bra. Så syns vi i nästa klipp. Ha det gött. Hej.